Abborrfemman 2021 presenteras av Sportfiskarna. Stöd sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Leach, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Darts, störst på småplock. Hummingbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network, ta ditt fiske till nästa nivå. Minn Kota, ledande på elmotorer sedan 1934. Ramounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Svedia, båtförsäkringen för dig som älskar sportfiske. Och av Forshaga Akademin, världens största sportfiskeskola. Mina damer och herrar, varmt välkomna till finalavsnittet av Abborrfemman 2021. Idag ska allting avgöras och en segrare kommer att stå på pallen i avsnittets slut. Om vi tar och kikar på hur det ser ut i poängställningen efter lunchrapporten så kan vi se att Team Böjda Spön går in i finalavsnittet med en ledning trots endast 4 fiskar på pappret. Strax efter har vi utmanarteamet som kommer att behöva jaga uppgraderingar om Böjda Spön lyckas fylla sitt papper. På tredje plats har vi Jigar.nu och fjärde team Sportfiskegiganten med vardera fina toppfiskar. Det finns många fiskar att uppgradera för samtliga team och än kan allting hända. Nu avgör vi säsongen och drar igång finalavsnittet av Abborrfemman. Ni är välkomna tillbaka till finalavsnittet och vi ligger och letar lite fisk här på en djuprant. Vi har ju legat och nött ett och samma område hela dagen egentligen, och ja, med det här resultatet så känns det ju som att det har varit värt det helt klart. Ja, och som du märker så ligger vi ganska bra till. Vi gör ju det, så nu ska vi ta det här hela vägen hem, fylla pappret och byta ut våran minsta fisk, så ska det här kunna gå vägen. Välkommen till finalavsnittet av Abborrfemman. Två extremt taggade giganter som känner lite vittring av att kunna göra ett bra resultat denna, vad heter det, dagen. Känns bra faktiskt. Förutom vädret. Ja, men hej, plötsligt bara. Pff, men det är lika för alla. Absolut. Om inte någon har sol hos sig. Men det tror jag inte. För vi har bara... Nu kör vi i alla fall faktiskt. Ja, yeah. Det är gott. Yes. Hej. Hej. Det är nu vi ska försöka vända på skutan och ta den toppplaceringen. Så att häng med och kolla vad som händer. Vi ligger inte så långt efter. Nej. Dödspann är någon, en, två, tre. Säg fyra då. Nej, vi byter ut allihop. Ja, det vore det bästa. Nu smäller det. Nu måste det ske. Det är vår tur i år! Vi måste uppgradera. Vi ligger inte bra till. Nej, vi ligger klapp sist. Ja, så är det. Men vi får jobba på trots det här vädret. Tyvärr skulle inte regna idag. Det regnar. Men det är bara att kämpa på. Det är bara bita ihop. Ja, vi ska inte skylla på något. Vi måste bara försöka få fisk trots det här. Vårt fokus kommer ligga på stora fiskar nu. För vi ligger ju som sagt sist. Vi måste
Vinna eller försvinna. Ja. Som vanligt va? Ja, men vi är vana att ligga i underläge. Så ska vi kasta nu, gubbe? Ja, ta, kasta däråt. Ja, håll tummarna för oss. Hej, hej. Hej. Tjena och välkommen tillbaka till Abborr 5. Nu är vi på vår gryna igen. Och vi ska ta en 1 kilos abborr. På lätt jiggskalle. Kan du haja? Oj! Som ni har sett i förra episoden ligger vi 2, endast 10 gram efter. Det där ska vi göra någonting åt nu. Aui! Lite tuffare väder. Regn, mule. Det går tufft åt järnkontoret på Adam. Vi gör vad vi kan. In i kaklet. Som ni har sett så ligger vi ganska by till. Och ja, så är det. Vi kommer då att kämpa in i det sista. Vi åkte till en ny spot. Tyvärr började det regna. Det är ett riktigt, riktigt tråkigt väder. Men det är som det är. Jag har knutit ihop en riktig dropshot-tax. Eller blä. Dropshot-rig heter det ju givetvis. Tungsten sänker längst ner. Fluorkarbon. Jag kör ganska långa riggar. Owner, krok. Och här har vi en pixtertail i färgen Smurfen. Nu kör vi! Nu kör vi! First cast, boom! Det ser ut som att samtliga team är igång och lider av eftermiddagens regn. Det kan dock inte hjälpas, utan nu gäller det att gräva djupt efter energin och kämpa in i det sista. Ja, det är inget kul att det regnar. Det gör ju allting betydligt mycket blötare i alla fall. Nu är det jakt där uppe, Björn. Vart då? Där? Ja. Då stod en individ på kanten också. Ser du det? Ja, jag såg. Det är skönt att jag haft mina vattentäta skor i båten här alla dagar. Tog jag ut dem inför idag? Ja, det gjorde jag då. Mm. Ja. Nej! Hur kan du lossna med 3 stycken trekrokar? Det är helt omöjligt. Oh. Jag får ju inte missa alltså. Ja, ett klädesplagg som jag har använt under både räkfisket och under inspelningen av Abborrfemman är Westeins Rainsuit. Som ni säger, pissregnade. Men det spelar liksom ingen roll. Det har varit helt underbart. Vattnet rinner av mig som en gås. Tycker det är ett mycket prisvärt fiskeställ faktiskt. Som ja, är mycket bra. Jag rekommenderar det starkt. Vi är tillbaka på samma ställe här där jag hade ett par följar innan idag. Och i typ 3:e kastet så boomar jag en fisk här precis. Så surt, för det, de jag såg var lite bättre fiskar och detta hugget kändes rätt så bra. Men det är bara att hoppas på att det är någon fler som vill knipa på. Ja, det här stället gav inte mer än ett boomat hugg. Så vi tänkte vi skulle köra runt på andra sidan den här lilla udden och testa och... Va? Start the engine. Ja, men jag men... Du snackar. Ja. Alltså du snackar ju... Nej, jag ska... Åh, vad han är jobbig. Jag kan inte låta bli. Gradering tror jag. Nej, kanske inte. Och kan vara. Det måste. Nej! Jag tappar den! Skit också. Skit. Det var i alla fall en halv kilo abborre. Fan också. Det är helt tungt alltså. Satan! Shit happens. Får ni en bara. Oh, jag försökte ta det lugnt. Fan också. Ja, det suger. Det såg ju. Mm. Stamp, stamp, stamp. Var det pigster?
Nej, man högg på Astro Vibe. Det är den där Astro Viben alltså. Varför? Det är ju bra, men fan också. Kör han precis jämte botten och så där sitter gädda tyvärr. Skit. Är du säker? Ja, det kan vara en abborre med. Det där dildar, eller? Det? Nej, gädda. Han sitter bra till, va? Ja. Nej, det är kvar. Så, så bra. Ut med han. Kändes lite boll. Ja, men det var de där dirdararna. Nu. Gädda. Nej. Ja? Nej. Borre. Den här färgen gillar du. Är den bättre eller? Ja. Jag vet inte. Nej, det är ingen halv kilo tror jag inte. Jag frågar om det var en bättre. Eller om det var en jätteliten. Nej, jag vet inte. Ja, är det en höjning? Ja. Bra Jonas, jag säger ju det. Det är bara nöta nu. Tokinhalerade en Astro Vibe. Mm. Det är en 4 hektos va? Kanske. Då kan vi höja oss ett par hektos. Det högg 7 gånger. Nu väger vi den. Jag ska akta mig. 340 gram, då petar vi ner en liten rackare. Det var ju gött. Men det är långt, långt kvar till toppen du. Nu kommer solen! Och där satt den. Ja. Den satt medan jag lät den sjunka för att jag tog av mig luvan. Det är ingen jätte på något sätt. Den är inte ens, nej, jag tror inte ens den är godkänd. Oh, jag hoppas att det inte bara är såna som jagar där. Nej. 24. Ja, nej, det är inte sån vi vill fylla pappret med. Nej. Den är godkänd alltså. Ja, jag vet. Oh, den är nog fan godkänd. Om du vill ha fullt papper. Så tror jag den där är godkänd. Eftermiddagsrycket. Ja, precis. Det kanske kommer nu. Vem vet. Jo, titta. Den är 25. 25 och en millimeter eller något. Nu vill se om vågen ger något utslag på den där. 120 gram. En på pappret, fullt papper. Vad gör man? Desperationen är hög. Samma plan som vi hade vid lunch. Vi ska ha två bättre fiskar till. 120 gram på en... Vad körde du? Du dropshotade ganska... Nej. Astroviben i regnbågsfärgen som jag inte minns namnet på just nu. Teamböjda spön har äntligen fyllt pappret, om än med en väldigt liten fisk. Men som vi såg vid lunch skilde det bara 10 gram mellan topplagen och varje gram kan vara avgörande i slutet av dagen. Nej, den drar på en bold och jackar loss. Hård droppen på de här först. Nu undrar ni där hemma, vad är droppen? Då ska jag förklara för er. Droppen, inte den odödliga klassiken från ABU Garcia, utan dropshot. Den... otroligt effektiva metoden. Inte vilken abborre som helst, utan stora abborre. Jag pratar om abborrar. Och inte vilka abborrar som helst. Utan havsabborrar. Ja. Bra. Ja, den här känns fin. Surfar upp han. Ja, den är fin. Härligt Adam! Jerk it baby! Bold! Om ni fortfarande inte har köpt den så köp den. Kolla vilka fina abborrar jag får med. En kan man 6 hektos. 720 grammare. Bold jerk bait. Jäkligt nice alltså. Ruggigt fint. Kräftorna har varit åt på tailen på han. Jäklar, han var pigg alltså. Ja, vårt beslut var ju att sticka ut igen på grunderna för att kolla om det har kommit igång igen. Så
samtidigt som att vi låter viken där inne vila. För jag tror inte att det kommer vara någon som fiskar på den. Alla andra båtarna hade... Kan vi gå tillbaka? Planen är ju alltså successivt att kunna gå tillbaka, men beror ju på hur... Nu har vi höjt oss med 280 gram, så är det. Ja, det stämmer det. Mm. Ja, jag är helt på en stor nu känner. Jag känner mig redo. Jag känner mig redo till en tank. Det står liksom den där känslan var som kommer smyga när man liksom känner. Ja, ja, ja. Man reser på som man har sett och köpt båt. Man har dragit en kopp kaffe. Du har inte haft man tar taget av sina blöta kläder och känner bara, fan nu är jag redo för en tank. Du har inte haft den tidigare va? Ja, men inte riktigt. Så nu har jag, nu känner jag liksom att jag känner mig klar nu till det. Nu är jag liksom där. Får se om tanken är redo för mig. Jag spetsar på med lite kaffe så blir det bra. Mötte. Ja, sådär. Nej, det var inte så bra. Den får vi väga i alla fall. Den höjer oss lite grann. Fortsätt kasta framåt. Det uppgraderas lite smått i båtarna, men de större abborrarna verkar svårflörtade. Men än finns det många timmar kvar och ingenting är avgjort förrän sista kastet är lagt. Nu är vi framme efter en liten längre förflyttning. Vi är blött. Och det är trögt framförallt. Men vi går tillbaka till platsen vi fiskade tidigare. Där vi fick den största. Och försöker att lägga lite tid här. Det är trögt och då tror jag att det är trögt överallt. Så att vi får vänta in dem helt enkelt. Och då får vi vara lite... Ja, ej otåliga. Då kör vi. Kom igen Johan. Kom igen. Abborrkungen. Ta dem nu, jag vet ju det. Det är din dag idag. Fan, tredje plats är ju inte så jävla dåligt som vi trodde. Nej. Men däremot var det många toppfiskar. Det är ju illavarslande för oss. Väldigt. Men tyvärr tror jag att det är Upplev och CVC som ligger för oss. Alltså, frågar du mig så ska ju Upplev ligga i toppen. Inget monster. Ja, men den är ju stor. Kolla ut här. Visst är det där. Jag har inte den igång. Ska du ha hoven då? Nej, jag flippar. Ja, men det är kanske dumt. Det är dumt. Du, den är fin. Ja. Det är dumt. Jo, för fan, vad fan är hovjävlen? Den är bara gått halv kilo. Så. Kasta ut där på oss allt. Ja, men jag hotar ut där. Fan vad bra röstar. Bättre eller? Nej. Vad sa du nu? Sätt i. Ah. Ja, men det var ju ändå skönt. En halvhyfsad fisk här i alla fall. 550 gram. Så det är ju en bra höjning för oss. Och vi hoppas vi kan ta några till sådana här nu. Det har stått lite fisk här ute på kanten. Tjusig borre. Rostaren smäller till igen så pass att jag tycker att vi tar en titt på poängställningen. Vi kan nu se att trots böjda spöns fyllda papper så har våra kära utmanare klättrat om och håller första platsen tack vare deras senaste fisk på 720 gram. Team Sportfiske-giganten ligger trots sin uppgradering kvar på fjärde plats, men nu endast 10 gram bakom teamjiggar.nu. Det är otroligt spännande och än finns det möjlighet att klättra på dagens scoreboard. Jag dammade på. På bold. Och så byta spö. Vi kör det här fina. Hardbait Master 7,1. 50-21 gram. Det är perfekt att hålla på med. Den här jerkbeten. Den här platsen är, ja det som ni ser nu, och sen en liten vass. Som en liten vassö med en liten sten på. Och här utanför stryker det ett enormt stort löjstim. Och i kanterna av det då, så går det stora abborrar. Och vi har ju sett abborrar, vi har bara fått, det går ju naturligtvis små abborrar med, och de har vi fått.
Jag tappade tyvärr en bättre. Jonas fick typ en 3 hektos, men sen har vi haft lite kontakter här på ytan. Och jag tror vi nöter lite här till, för det går stor fisk här. Det gäller bara att ha flytet och vara här när de större verkligen vill ta betarna. Vi jobbar på med cranks. Cranks testar. Med Astro Vibes och med, ja. Ja, vi kastar allt. Vi kan kasta så här med. Vad var det där för kast? Det var ett flippkast utåt. Ja. Det är du. Där satt det fan igen. Nej, den jädda. Ganska säker där att det var en abborre faktiskt. Nu fattar han att han var lös. Åh. Kolla löjstimmen där. Löjstimmen, alltså det var tjockt upp till 4 meter under ytan. När jag släppte den så bara trycktes hela löjstimmet ihop mot botten. Åh, smågäddor och lura än att de är abborrar. Då gott folk ska presentera en ny trekrok på marknaden. Det här är Owners Stinger Treble Shortshank STI, och den här är då med en 150 graders vinkel mellan två av krokspetsarna, så att kroken lägger sig närmare kroppen på jerkbait, crankbait och ytbeten. Det är en optimal krok att köra just på dina jerkbaits. Så om man känner att originalkrokar eller att det börjar bli lite tradigt och använda samma slöa krokar som man har gjort ett tag, då tar man och applicerar en Stinger Treble STI. Nu ska ni få se skillnaden här. Vanlig ST36 lägger sig emellan, inte helt flat, medan STI:n ligger slickat. Bra bredd. Vanlig mindre bredd. Den är bredare och den är ämnad för hårdbeten efter bass och abborre. Den är storlek 6a. Kommer byta ut den där rackaren också. Det var ingen riktig anledning till att byta ut tailkroken, men just som 2,5 på såna här lite större jerkbait kan göra rejält mycket skillnad i krokningsprocenten. Helvete vad det står fisk. Kolla. Ja, det gör det. Det hänger på krokarna, Mange. Det här är en fin. Jag flippar. Boom! Sitter som klister alltså. Bye! Remove. Vi drar en förflyttning till nästa gryna. Vi har ju fått stora abborrar liksom på de här grynorna förut. Så att är det igång på den här rackaren så kanske det är igång på nästa. Det är liksom våran andemening med det här. Så nu är det stridsbrillorna på. Motorn är redan igång. Växel i, motorn ner. Det jagas febrilt efter uppgraderingar i båtarna. Alla vill vinna titeln och det verkar som att Marcus har någonting stort på. Kan detta vara vändpunkten för Team Sporting som kämpat hårt men inte lyckats denna gång mot de andra teamen? Åh, fy fan. Döde man. Det var en 50 fisk. Nej, det var det inte, men det var en stor fisk. Den var större än den jag fick här förut. Åh. Det var närmare 1400 på den där. Nej, det var det inte, men det var en stor fisk. Det var en 1200 lätt. Kör igen. Ge mig betet. Nej, för fan.
Jaha du stockis, nu är det in som man har gjort det. Den klev av. Jag sa den klev av, sa jag. Nej du, den där hovet jag har. Där lyfter upp det så väldigt ny, så fäste betet på toppen. Och så ramlade den av. Fy fan, säger jag bara. Fiaskoernas fiasko. Det var sämsta fisket i världshistorien. Välter jag en fisk på 12, 13, 1400 gram. Det är fantastiskt. Jesus Christ. Hallå, Marcus. Helvete. Nej, det är lugnt. Det gör du inte med flit. Så att... Nej, det gjorde jag definitivt inte. Men jag gjorde det ändå. Det är inget att be om ursäkt för. Jo, det är klart. Men det är jävligt surt. Det är ju klantigt. Fan vad surt det är. Åh! Det är som upplagt för att det skulle ske ju. Eller hur? Ja. Med våra fiske som vi har haft. Och... Dag ett så... Ja. Slutar elmotorn funka när vi börjar. Dag två så ligger ett nät över hela sundet vi ska börja fiska i. Och nu det här. Det är ont. Jag kan inte beskriva ont det gör. Alltså, ja, det har jag aldrig prövat för någonsin. Och så idag alla dagar hvor vi har fisket som en pose nötter i tre dagar så får vi den fisken vi har fantiserat om. Så håvar jag skiten. Stefan och Marcus, jag kan garantera att jag och samtliga tittare lider med er. Att tappa en sån fisk vill man aldrig, och än mindre i en tävling som denna. Men misstag händer, och en dag blir de roliga fiskehistorier att berätta. Den dagen är inte idag. Vi har gått på vår första spot igen. Ja, 2,5 timmar kvar och vi går på vår första spot igen. Vi försöker desperat hitta... abborrarna. Ja. Och ett sista desperat försök är ju faktiskt gå in i hamnen till och med, där vi inte tror någon fiskar. Hamnar brukar ju vara bra. Så det kan ju bli så att vi faktiskt kliver in där och kör också. Men det börjar bli lite desperation nu. Oh ja. Det är svårt. Det är fruktansvärt trögt. Så att vi får se. Vi börjar här. Här vet vi att det cirkulerar abborrar hela tiden. Men en och annan gädda har vi sett också och fått på kroken. Jag tycker inte om att förlora. Och när jag väl förlorar, då vill jag veta att jag har gjort allt jag kan. Och har jag inte gjort allt jag kan, då blir jag riktigt, riktigt missnöjd med mig själv. Så att... vi måste ge allt de här sista 2,5 timmarna. Oj, vilka bra ekon. Annars kommer jag svårt att sova ikväll. Vi har ju liksom genom åren här, eller de här, det här är tredje gången vi är med. Och liksom förra året var vi verkligen med i pole position, och det är vi även i år liksom. Och vi vill ju verkligen liksom knipa den här första platsen. Visst är det så. Ja. En misslyckande vet jag inte om vi ska säga att det var. Nej, vi vill aldrig misslyckas. Jag tycker vi har gjort det bra. Vi har fått en toppfisk alla tre dagar, men samtidigt så har vi inte hittat de här mellanfiskarna. Nej. Som man behöver för att liksom pusha upp resultatet. Men hur man även rider på det, så är jag sjukt nöjd med det vi har gjort. Och framförallt jag, gäddfiskan. Jag drar ju PV. Men man vill ju alltid stå högst upp på pallen. Så är det bara. Men vi möter ju fruktansvärt duktiga fiskare, och det är liksom, det är också mycket tillfälligheter som fäller avgörandet om vi ska... Vissa små detaljer. Mm. Det räcker att man tappar en fisk. Sen vet jag, det är fiske. Det är bara ett kast. Och vad är det sista som överger en fiskare? Jo, det är fan hoppet alltså. Så att, fram till sista kastet så kommer vi kämpa. Problemet just nu är bara att vi känner inte att vi hittar en plats där vi kan dedikera våran tid. Där vi känner att här ska vi lägga resten av tiden. Och det är det jobbigaste.
som fiskar. När man kastar ju inte riktigt 100 på det man gör. Hade vi haft en sån plats hade vi legat där hela tiden. Men tyvärr har vi inte det. Ja, det är en rätt fin borre. Den är en halv kilos. Oh. Satan, han stök mig. Helvete vad han bråkar. Gött rider. Ja. Gött. Inför abborrfemman har vi tagit fram en sån här riktigt bra vågsäck eller bagga med måttband inuti. Det är att väga de här abborrarna med kalborrband så det inte kan hända någonting om dem. Smäller vi ner den stackaren här. Smack. Och så nu ställer vi vågen. Yes, en sexsektorsborre här som bara... Ja, den bara hoppar på en bold i färgen banana cola. Riktigt skönt hugg alltså. Det är så jäkla kul att jörka de här borrarna. Skithärligt. Höjer oss rätt så mycket faktiskt. Nu ska vi fiska vidare här. Får den släppas tillbaks. Shit, vad fin. Åh. Fan vad skönt. Ah, de är på väg hit ju. Fan vad jobbigt. De såg kanske att vi fick en fisk, danskis. Ja, men de kör inte hit. Nej. Vi är väl snälla och delar med oss. Absolut. Vi ska se. En mycket viktig fisk för giganten och en bra ökning på poängställningen. Några fler som behöver uppgradera rejält är Team Upplev. Vi tar och ser hur det går för dem. Det är bra här, vet du. Här skulle man kunna välja. Ja! Är det abborre? Ja, det är abborre. Det här är en fin abborre. Ta ett lugnt då. Ta ett lugnt bara. Hoppas. Det här är en fin abborre. Riktigt fin abborre. Ta det lugnt. Den är värd allt, vet du. Bara släpa fram på botten. Oj, den är fin. Lugnt. Bra, Jonas! Tyst nu för fan! Nu har vi läget. Det där är en kilos abborre. Jag måste fiska. Vad hög den på? Piglet. Det står djupt där ute. Fan, vilken fin abborre. Det här är på gränsen till kilot. Han är lite smal, men skit i det här. Ja, den här vågsäcken är jäkligt bra. Det här är stor fisk, vet du. Han är 47 lång. Oj, det är rejält långt det. Han måste väga en del. 47 centimeter abborre. Ska vi se, var har vi vågen där? Jag är glad över att vi lyckades med den här manövern och få en 9 hektos. Det är ju skitbra gjort. Med tanke på den misären vi har haft idag. Men vi måste ju ha ett par till, va? Det är ju där vi ligger. Mm. Men vi är ju på rätt ställe nu, så det enda vi kan göra nu det är att bara stå här och hoppas på. Jonas hade ju ett hugg till här. Och det som står här ute, det är liksom inte små lirare, utan det är fina fiskar. Mm. Men de är enstaka, de står en och en. Ja, de är hur svåra som helst. På en flat botten, och sen tror jag de samlas ihop när de ska in och jaga. Eller så gör de inte det, för de var ju klen. Eller han var väldigt, väldigt tunn. Fisk. Nej. Kasta igen på den. Vi gick in i gräset här, men... Jävlar. Det såg inte ut att böja spöet jättemycket. Så... Det var ju ingen... Lokal förmåga. Det är inte så mycket gädda som det kan bli. Jaha. Då fortsätter jag faktiskt att fiska. Ja.
Var det 30 sekunder eller? Lite mer tror jag. Kanske. Så hårt har jag nog aldrig tagit en jädra bambu-grejer. Kände inte ens på den tafsen, var dålig nu. Teamböjda spön kämpar på för fullt och innan vi går vidare har vi en liten hälsning från Lilleman på Forshagaakademin. Hallå, Lilleman här, Sportfiskeakademin. Är du intresserad av sportfisketurism, fiskevård? Då kanske Forshagaakademin är just utbildningen för dig. Där kan du söka både gymnasieutbildning och yrkeshögskola. Gå in på forshagaakademin.se så kan du läsa mer om våra utbildningar. Eller annars hör du av dig direkt till oss. Så ha det gött! Åh jävlar vilket hugg! Den är ganska fin. Ja. Oh shit. Kommer ihåg det. Ah, det är lugnt, han är redan i båten. Satan vad han kom alltså. Wording! Oh, okej, okay. Han var en 500. Ja, det här tror jag är en liten skvätt över 500. Kom som en raket och smällde på min Strike Pro Bold. 550 gram och en ökning på 50 gram. Allt i något, men det var jäkligt kul fight. Där she goes. Tror du går för dem, Anna? Jag tror att om man inte är med i matchen nu så har man nog jäkligt svårt att komma ikapp. Vilka är det? Jag måste ändå gissa på att de som låg före oss var böjda spön. Och de har tagit en till fisk. Det tror jag. För vi har 3-3-2-0, eller hur? 3,32. Och de tror jag nog har så här 3,6 eller något. Men det är såklart, tar någon en till kilo så är det ju ett rejält steg upp på listan. Och vi kommer ju inte riktigt närmare i det här tempot. Hade du hugg? Nej. Vem ligger trea? Jaha, vi. Finns en risk. Jag tror du blivit nedpetade menar du? Ja, alltså det kan mycket väl ha blivit så. Ja du Adam, för att slippa spekulera så tar vi och kikar på poängställningen igen. Utmanarteamet har ökat på sin ledning för tillfället, men kan fortfarande snabbt bli omkörda av böjda spön om de får lite större fisk. Vi kan även se att Team Upplev klättrat om Sporting till en femte plats och giganten har till slut passerat Team Jigar.nu till en tredje plats. Nu händer det saker och dagens slut börjar närma sig. Ja. Bättre? Nej. Tänk bara. Ja. Den var lång och smal. Men det är ju en tung uppgradering. Den är tung. Den är en uppgradering. Lätt. Det kan slå var. Ja, det är det väl. Ja, men Megan, det kan ju gott ge. Det kan ju göra skillnaden. Det kan ju göra skillnad. Ja, om vi drar några stora sen kanske det gör skillnad. Ja, vi ser hur mycket den väger. Kanske väger det 350. Ja, vi har ju de 200 grammar på tavlan. Då tar vi bort det. I med dem. Det är fisk här. Jag bara tar en till. Ja. Är det våra minsta nu, eller? Mm. Ja, det är våra minsta. Vad var det på bete? Strive. Nu. Och en till? Ja, men den är liten. Den är jätteliten. Ja, men nu har vi 310 som minst. Ja. Vi kommer aldrig kunna åtgärda den vi har missat, men nej, vi får göra så gott vi kan. Det är som det är. Men några 6-7 hektar som du fick sist här, det hade ju varit fint. Det skulle vi ju kunna få. Astrovibe är ju hett i alla fall. Just nu. Astrovibe är het. Du fick ju också den andra 1200 fick du också på Astrovibe. Ja, på reket ja. 47-an. Ja. Ja, det var den här Astrovibe, den färgen också. Nu är det full jakt här framme, eller spruta fisk. Hoppas att de går på nu då. Vi har återgått till våran spot där vi... Kör på då! Där vi hade popper fiske tidigare idag.
Ja. Oh, ska se om vi kan peta upp någon där nu. Att de har blivit lite större. Ska Popper avgöra Abborrfemman 2021? Det är... Nej! Jag har sett det. Jaha. Den här kommer inte avgöra Abborrfemman 2021 i alla fall. Vi ryckfiskar den. Så. Den vinner vi inte på. Har den på? Ja. Nu har jag en. Bra. Den var bättre. Bra, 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 bra. Det här är inte den minsta vi har idag kan jag säga. Kom igen. Kom igen, kom igen. Ja, den var inte jättestor. Ja, men den är bättre än 270. Ja, bra, Johan. Nu ska vi avgöra skiten på Popper. Fan, de börjar ta nu. Den här är inte så jättestor, men det finns större här. Om ni kollar på ytan, om det går att se, så är det... Det är en yta på säkert 30x30 meter där det bara kokar i vattnet. Och det är fullt med löja. Så här kommer abborren in, äter, drar, äter, drar. Vad blev den? 390. 390. Bra, Johan! Ja, vi stoppar tillbaka den här. Så. Vad är nästa? Är det... Vi har en 330 i botten. Oj. Nej. Uff. Ja. Det är inte mycket, hörru. Nej. De större fiskarna har visat sig svåra att peta upp, vilket ytterligare lägger press på att uppgradera alla få gram man kan komma åt denna finaldag som närmar sig sitt slut. Det brukar ju vara signalen för Team Sportfiskegiganten att briljera. Ah, där så! Är detta en abborre så är den bättre. Det säger jag redan nu. Det är det. Det är det. Det är morgonen. Tja! Ja, bra. Fan vad gött! Den är ju nära kilot den. Ja, inte, ja. Ja, det är 800. Den. Fan. Va? Ja, för jävla gött. Alltså så jävla nice. Klux, sa det bara. Klux, han var ju på två gånger ju. Fan nej. Ja, jag brände den. Jag hade precis ett hugg ju. En abborre bara sög in en Cranky X motorolvåfflan, 760 gram, förlösande, så jäkla skönt, fet, fin, liten minitank, helt underbart. Ska den här fina fisken få lov att simma tillbaks? Och så ska vi åka tillbaks igen. Kanin, gott! Som en del av er kanske har sett så har vi skaffat en ny skuta här. Och... Vi brukar ju vara ute på lite äventyr, jag och Rickard. Det brukar vara lite propellrar som går åt helsike och ja, lite grundstötningar och lite andra äventyr. Så att vi har ju varit noga med att försäkra vår båt. Och det har vi gjort hos Vedea. Och de kontakterna vi har haft med dem har varit väldigt positiva. Och de har löst allting sjukt smidigt när det har varit någonting. Så om du behöver försäkra din båt så är det en mycket bra tips. Ja. Nej! Nej! Oh. Är det sant? Ja. Det är två fiskar nu. Fan, det är bara såna jävla... Alltså, de tar liksom inte riktigt. Det är bara... Det var hugget. Alltså, det var ju inget så älgahugg liksom. Utan det var rätt försiktigt kändes det som. Alltså, blick snabbt bara. Men det var precis som det hugget jag hade innan oss. Det var precis när jag stannade så... Alltså, ni måste ju känna spänningen i gigantens båt. Även om vi inte kan vinna Abborrfemman så vill vi göra ett bra resultat. Och glömma den här första dagen där vi fallerade totalt. Alltså. Det känns som vi har kommit in i rätt spår.
Det är ju så små marginaler hela tiden och idag har vi fan fiskat bra. Alltså det är en ynka firre vi ska bara bli av med. Det är allt. Och så har vi haft chansen på två fiskar han har i slutet. Alltså. Men det är fortfarande tid kvar. Vi nöter och vi nöter och vi nöter. Fisket har ju blivit bättre nu under eftermiddagen efter att regnet försvann. Så att jag tror att de andra lagen har haft riktigt bra fiske på sina spottar. Vi har ju bommat helt enkelt. Vi fick en fin 900-ring, 910 gram. Men det räcker nog inte. Kanske plockar en placering. Ja, hade vi stannat kvar på den grynnan som... Vi låg på innan med alla de där löjerna och allting. Det funkar inte där helt enkelt. Vi fick inte loss dem. Hade lite oflyt i vissa situationer med vissa fiskar. Mm. Så är det ibland. Men då gjorde vi rokaden hit och jag tycker det var... Det var vi skulle ha gjort det lite tidigare. Ja, bara. Kanske. Men fisken försvann rätt snabbt. Efter vi fick den där... 9 hektar sen som Jonas tog då. Mm. Sen missade han tyvärr ett hugg där i hand då. Riktig klonkare. Ja. Men, vi har kämpat i alla fall. Mm. Det har vi verkligen gjort. Det har varit tuffa dagar. Ja. Jag vet inte. Ute. Oj. Det är fina fiskar där ute. Kastar du där? Då? Ja. Jag har min jigg där ute. Mm. Men det är ingen som så är stora slit. Rackar här nu. De sista minuterna så klankar det till snart. Nu är det pannben de sista 10 minuterna. 10 minuter pannben, det ska vi klara av. Nej, desperationen är hög här sista halvtimman. Vi bytte plats igen, åker in i den grunda grässundet viken som vi har kikat på 2 gånger innan idag. Ja, nu är det väl 10 minuter kvar eller något, så nu blir det inga mer flyttar. Det är lite löja in vid vassen där faktiskt och skvätter. Vi lägger oss här mitt och startar. Ja, där skvätter en massa löja på vassudden. Liksom utanför spetsen. Om jag sätter elmotorn härifrån och går uppåt och så bara pangar vi av kanten upp. Absolut. Fan vad gött, Mange. Ge en låg här. Jag får boxa mig igen. Ni vet ingenting, alltså Mangan är fett jävla loco. Jag sitter där. Fin. Svårt att säga. Jag var med hoven. Fall i fall. Ja, den kan vara fin. Sakta på botten. Den här är en fin. Den är fin. Åh, snyggt, men den är slank. Vänta. Sådär. Good to go. Bra, Mange. Jävligt bra. Okej. Mindre bra, Adam. Åh, jäklar vad han har sugit i. Jag får tång. Fart i den. Var det fart i dig? Bam! Nice. Jäkligt trevligt att se. De sitter bara med en krok i läppen. Ja, de ser ju skitdåligt varje gång.
snyggt fiskat av Team Sporting så här i slutspurten. Nu är det inte många minuter kvar och precis alla ute på vattnet kämpar hela vägen till slutet nu när de sista kasten ska läggas. Nu kommer sista kastet i årets abborrefemman. Och vi vill gratulera Jiggar, tror jag. Tror du Jiggar? Ja, jag tror Jiggar. Ja, jag tror Upplev har vunnit. Ja. Men jag gratulerar Upplev och du gratulerar Jiggar. Jajamän. Så får vi se vem efter får rätt. Vi vet vem som är sist. Det är vi. Det är det ingen tvekan om. Nu tar vi sista kastet. Så nu åker vi hem. Det är bara dra ur proppen på den här sköna då. Nej, blev ingenting. Ge mig en krasch. Bra jobbat. Fan, och tack alla ni som har tittat. Och får vi passa på att gratulera vinnarna då? Ja. Det får vi se. Nu ska vi in och kolla det. Ja, ett stort tack till alla som har följt oss och som har orkat lyssna på två Skånepågar. Yeah. Vi har i alla fall haft skitkul och vi hoppas att ni har tyckt det var roligt att kolla. Lika roligt, om inte roligare. Och att vi ses till nästa år igen. Ja, lite, med lite vemod så ska vi nu ta vårt absolut sista kast. Timmen är slagen. Med glädje också. Vi tackar er tittare för att ni har följt programmet. Ja. Och hejat på oss. Nu får vi se hur det går. Mm. Det är ingen som vet. Det är spännande. Det kan gå dåligt för de andra med. Ja, vi har ingen aning. Nej. Vi har inte kommit till topp. Nej. I alla fall idag. Nej, det tror jag inte. Men det spelar ingen roll. Vi har gjort så gott vi har kunnat. Ja. Vi har kämpat som vanligt. Ska jag bara sådär spåna rätt ut så säger jag att vi har tappat två placeringar från i förmiddags. Det har varit trögt för alla. Så nu ska vi packa ihop kaoset i båten lite. Ja. Vi ökade! Vi ökade under eftermiddagen, det gjorde vi. Det är kanske inte alla som har gjort. Ja, vi och ni får se alldeles strax. Tack för att ni har följt oss och hejat på oss. Och kommenterat massor i YouTube-kommentarerna. Och liksom peppande ord och allt det där. Det uppskattas till tusen. Och har ni inte gjort det så gå in och gör det i efterhand. Det är skitkul ändå. Nu ska vi in och kolla vem som har vunnit. Vi får se, vi ser. Tacka för oss. Ajöken. Skåkig, fy fan! Vilken jävla abborre! Bra start. Vilken säsong det har varit, mina damer och herrar, med toppar och dalar för samtliga team. Vi har nått resans slut och det är dags att kora en vinnare. Men vi börjar bakifrån och på en sjätte plats i Abborrfemman 2021 finner vi Team Sporting. Tyvärr var det stolpe ut med oflyt, med allt från krånglande prylar till tappade fiskar, men otroligt välkämpat. På en femte plats finner vi Team Sportfiskegiganten. Långt hemifrån har grabbarna krigat på tappert och avslutade bra på en andra plats nu sista dagen, men det räcker tyvärr inte till en pallplats i år. På en fjärde plats har vi Team Böjda Spön. De har kämpat på bra och avslutade på en andra plats dag två med en hel del fina fiskar landade, men tyvärr så krävs det mer i en tävling som denna. Då återstår tre team som har kämpat och slitit sig fram på de värmländska sjöarna. Ni har krigat och kämpat, men bara en kan stå högst upp på pallen. Vinnaren av Abborrfemman 2021, slaget om Värmland, är utmanarteamet! Oj! Ja, yes. Kastar vi ögon. Första kastet. Ja, ja, ja. Ökte bollen. Jajamän. En tank. Tank. Stort grattis, hur känns det?
Skitcoolt ju. Det trodde jag inte. Nej, jag trodde inte. Jag trodde fan om inte jag heller. Tack. Ja, det kändes ju riktigt svårt där. Alltså, med Byte Obliques resultat och vårt resultat idag, att vi skulle nå i kapp. Vi kände ju upplev jiggar, de var ju hungriga och taggade och upplev. Ja. Böjda spön låg hack i häl. Så att, nej, det var faktiskt riktigt glada nyheter. Det trodde jag inte. Ja, grattis. Det var skitsnyggt. En stor applåd! På andra plats och bäst bland Abborrfemman-butikerna är Teamjiggar.nu! Oj! Ja! Det trodde jag aldrig! Nej, snyggt, boys! Såja! Såja! Grattis! PB! Ja, stort grattis till utmanarteamet och teamjiggar.nu. Grymt fiskat! Börjar vi med att kika på dagens poängställning så kan vi se att utmanarteamet tog hem dagen tätt följt av sportfiskegiganten som gjorde en imponerande ökning på eftermiddagen. Team Böjda Spön lyckades inte utgradera tillräckligt på eftermiddagen och föll ner på en tredje plats. Men det kom upp fina fiskar i samtliga båtar idag och räknar vi in dem med toppfiskarna från de tidigare dagarna så kan vi se en slutlig Big Three. Teamjiggar.nu tar hem 6 poängaren med fina fiskar samtliga dagar. Starkt jobbat! Strax bakom finner vi Team Upplev som även de hade fina fiskar och även tävlingens största abborre på imponerande 1610 gram. Utmanarteamet hade en bra toppfisk dag 1 men halkar ner på en tredje plats i Big Three så här i tävlingens slut. Slår vi sedan ihop Big Three med dagspoängen så har vi den slutliga poängställningen som följer. Vi kan se att det var spännande och jämnt mellan toppteamen, men tack vare utmanarteamets vinst sista dagen tar de hem hela tävlingen endast en poäng före Team Jiggar.nu. På tredje plats har vi då såklart vår kära duo i Team Upplev som tyvärr snubblade sista dagen men överlag gjort det otroligt bra och fiskade till slut till sig en värdig tredje plats i Abborrfemman 2021 som bjudit upp till ett härligt insjöfiske i Värmlands djupa skogar. Jag hoppas att ni där hemma har haft lika roligt som vi den här säsongen. Glöm inte att prenumerera och följ Tackle Shop Productions på Facebook, Instagram och YouTube. Jag heter Lubbe Pytel och tillsammans med hela produktionsteamet så vill vi tacka er som har tittat. Ha det gött! Yeah! Yeah!